Idag gjorde Djurgården klart med ett nyförvärv. Mittfältaren Martin Broberg från Degerfors IF träffade DIF:s chefscout Khaled El Ahmad på stadion för att skriva kontrakt och bekanta sig med sin nya förening. Det inleddes med en rundtur på kansliet med tillhörande hälsande. Linda. Hej. Välkommen. Tack, Martin. Tjena. Martin, tjena. Vi sågs på helgen. Ja, det gjorde vi. Martin. Är det bra? Ja, jättebra. Tjena. Martin, tack så mycket. Men inga kontrakt skrivs på utan obligatorisk läkarundersökning. Och för Martins del innebar det ett besök hos DIF-läkaren Bengt Sparrelid på Sankt Görans sjukhus. Martin, som nyss är hemkommen från en semester i Dubai, fick hoppa upp på träningscykeln för att kolla värdena. Tummen upp från Bengt och nu återsåg en sista koll hos Magnus Forsblad på Artrokliniken. Inga problem hos Magnus Forsblad heller. Men innan kontraktet skulle signeras återstod några viktiga saker. Varje Djurgårdsspelare bör vara ekiperad med Adidas-kläder, så Martin tog en sväng till Adidas Concept Store för att hämta lite grejer. Ett par sköna fotbollsskor var givetvis prio ett. Vilken känsla alltså. De här var bra. Det blir det garanterat. Men den här var ju jävel vad skön den var alltså. Va? Den här var mycket skönare tyckte jag än förra skillnaden också. Ja. Tyckte det är skillnad. Ja, den här var riktigt bra. Det var den. Perfekt. Men även vinterns väntande fyspass kräver rätt skor. Och Martin var tydlig med vad han ville ha. Se fram emot att snöra på med de här faktiskt i framtiden sen. Men de här är schyssta att ha som du säger, i gymmet och allting. Och gymmet och... Uppvärmningar. Ja, precis. Snygg blandning annars. Butiksbesöket avslutades sen med en sväng till Djurgårdsavdelningen för att känna in klubbfärgerna lite extra. Och så här. Det här, det här blir magi, vet du. Att byta förening kräver också att man löser en del praktiska detaljer. Så nästa station blev en trip till ungdom på Hjorthagen. Dels för att säga hej och presentera sig. Hej, Peter. Tjena, Tommy. Tjena, Peter. Tjena, Martin. Hej, Marcus. Tjena, Martin. Vars man än går, vet du. Det är ju helt fantastiskt. Men också för att lösa boendet i Stockholm. Du vill ju naturligtvis bo här nära träningsanläggningen. Mm. Det ska vi fixa till. Det är nära, det är 5 minuter hit. Och medan Matte Jansson började fixa med lägenheten började sen av till DIF TV-studion för det som alla förmodligen undrar vid det här laget. Vem är egentligen Martin Broberg? Ja, så där har alltså dagen med Martin sett ut än så länge. Och nu ska är tanken att ni ska få lära känna Martin lite bättre. Och Martin, först varmt välkommen hit. Tack så jättemycket. Khaled, du ska få börja och berätta lite till Djurgården. Vem är Martin? Ja, Martin Broberg, som ni säkert får höra snart igen när han får presentera sig själv. Spelar från Degerfors. Mittfältare som vi har scoutat under sommaren. Det är jag och Magnus som har åkt och sett han ett flertalet matcher. Och det var väl efter Brage-matchen som Magnus såg där vi var väl överens om att Martin är rätt spelare för Djurgården. En spelare som vi tycker kan spela både centralt som en tia men också på en av de offensiva kanterna. Kan du beskriva någon som spelare, vad ni har sett? Det jag har sett, och då tar vi såklart bara det positiva. Mm. Nej, men väldigt bra spelförståelse. Vill ha boll. Väldigt fint driv med boll och utan boll. Gillar när han går i djupled. Och sen tycker jag att han har en väldigt fin fot. Högerfot då han spelar på kanterna och slagit väldigt fina inlägg. Så det är en offensiv spelare som vi hoppas kan utvecklas än mer och ta flera steg framåt hos oss här i Djurgården.
Martin, håller du med om beskrivningen? Ja, det gör jag väl. Det tycker jag allt. Jag tycker om att ha mycket boll och driva mycket boll i hög fart och utnyttja farten framför allt och utmana motståndarna. Så att, det håller jag med om, Skärren. Magnus Persson har ju beskrivit det lite som en lite Andreas Johanssons stuk. Han kommer ju också från Degerfors. Ja, okej. Ja, Andreas Johansson har inte så större koll på faktiskt fotbollsmässigt mer än att han har varit i Djurgården och i Degerfors. Jag har sett han väl inte så jättemånga gånger på plan, men det är alltid kul att bli jämfört med någon en bra fotbollsspelare. Så. När fick du veta det här då, att Djurgården var intresserade? Ja, det var nog inför Brage-matchen, den sista matchen, som jag fick nys om det. Så att det var bara ut och prestera den matchen då och visa upp sig. Så. Och då hade du precis skrivit på ett nytt kontrakt med Degerfors? Ja, precis. Ett nytt tvåårskontrakt faktiskt. Som jag hade tanken då att köra vidare minst ett år till i alla fall och sen ta nästa kliv. Men nu sitter jag här och det är jag väldigt, väldigt glad för. Så att. Själv, hur var det då när ni såg att Martin hade skrivit på ett nytt kontrakt? Fick ni lite panik då också, eller hur? Nej, det är väl aldrig bra generellt, men vi har haft en väldigt bra dialog med Degerfors och det har löst sig på ett väldigt bra sätt för båda, för alla parter. Mm, så vi är nöjda. Och nu, vad tyckte du om den här första dagen då, när du har varit här och bekantat dig lite med Djurgården och Stockholm? Nej, jätteintressant och jätteroligt såklart. Och redan första gången jag var uppe och träffade Khaled och Mange så var det riktigt roligt och jag fick en jättebra inblick i vad man vill med Djurgården och hur man vill spela fotboll och hur det är runt om föreningen, och det tycker jag är jätteintressant. Så att allt har varit positivt bara. Vad är det som lockar då när de kom till? Ja, det är väl det här att jag tycker den nystart, alltså den lilla nystarten som de snackar om, att de har ju rensat lite grann i truppen nu och det känns som man har fått in lite nytt tänk runt om i Skallet och Magnus då och säkert många fler runt om, men det är väl det, och det känns jättespännande att få med på den resan faktiskt, det tycker jag. Är det en kick också? Verkligen, det är det. Absolut, komma till Allsvenskan och till Djurgården som förening, det, jag menar, det är fantastiska fans runt om och Djurgården är känt över hela Sverige, så att, det är jätteroligt. Och vi ska gå in lite historiskt. Du har haft lite problem med skador. Ja, då har jag lite smått. Ska man säga skadebenägen eller? Nej, tycker jag inte allt man ska säga. Nej, men jag har haft lite problem med lite baksidor som har krånglat, men det har varit bra nu under året. Så att. Om vi ska gå in lite på människan då, vad är det för typ som kommer komma till Djurgården? En väldigt ödmjuk kille, tycker jag själv. snäll och tycker om att umgås med kompisar och spela musik faktiskt. Ja, ah, men vad kör du för någonting? Spela gitarr och lite piano. Kommer vi kunna köra DIF-TV på det? Det kan det mycket väl bli. Martin har faktiskt lovat en solo DIF-låt till 2012. Okej, okay, funger det då? Ja, det är exakt. Ja, nej, men det kanske blir. Ja. Och du flyttar hit direkt efter årsskiftet? Mm, precis, när vi drar igång då. Så det 50 januari, eller? Ja. Så du tränar vidare? Men det är första december ut. Det här har varit en ganska, det kanske har börjat läcka lite nu sådär, men hur är det när du ska komma hem och berätta det här för kompisar och sådär? Nu har de ändå på något sätt alla räknat med att du ska vara kvar i Degerfors. Ja, de runt om föreningen har ju gjort det, absolut, och där börjar surra lite grann på stan, så, men det har inte varit så jättemycket tugg heller, så att det kommer nog komma som en liten chock för de flesta, det tror jag allt, men när väl möjligheten dök upp så hade jag aldrig något tvivel. Liksom. Det kändes som att Djurgården känns jätteintressant och som ett perfekt steg för mig. Och det. Är du redo för att konkurrera om en plats i startelvan direkt? Eller hur resonerar det, du? Det har jag som mål, absolut. Så att, jag menar, det är bara att gå ut på plan och visa från 50 januari när vi drar igång. Så är det bara att visa att man ska vara med och slåss. Så jag menar, det är bara att prestera. Själv, vi ska ju fixa lite pappersarbete också, för kontraktet är ju faktiskt inte påskrivet, men nu från läkarundersökning och så har gått bra. Så. Läkarundersökningen och vi gillar Martin fortfarande efter vårt andra möte, så nu är vi redo att skriva på papperna som vi har här. Ja, ska vi ta det på en gång nu då? Det gör vi. Absolut. Då ska jag blunda nu här. Vill du skriva på först eller? Det ska jag göra.
tecken för förtroende från klubben. Precis. Mm. Vad är det största då med att flytta till Stockholm som stad? Från, du bor utanför Degerfors idag. I Karlskoga. Ja. Så att, det är väl allt egentligen som är skillnad. Det är ju en helt andra möjligheter här. Så det är väl... Vad tror du blir roligast då, så här, utanför fotbollen med att flytta hit? Har du mycket kompisar och så här sedan tidigare? Ja, jag är en av mina närmsta polare som bor här på, nära stadion. Så att, han är väl lycklig att jag kommer hit han också. Så att, och sen är det väl, man får ju försöka, jag menar man kommer där känna grabbarna i laget och kommer liksom dem nära och det gör man ju naturligt i och med att man umgås ju varje dag i princip på fotbollsplan så att, nej men det, jag tycker det ska bli jätteroligt att lära känna dem också. Det här är ju riktigt stort. Ja, jag vet. Min autograf är mycket snabbare. Det var det faktiskt inte. Var du någon nervös här inför läkarundersökningen? Är det så här så att... Jag vet inte, men alltså i och med att jag hade en liten skada som jag hade i vintras då, så är man ju inte orolig, men jag menar man har ju ändå någonstans i baktanken att i och med att det var min första läkarundersökning så tänkte man att... Ja, jag skriver inte nej, du ska inte skriva på någonting. Nej, då är det allvarligt fel om man ska göra så. Nej, men nej, inte nervös var jag väl inte, men någonstans i bakhuvudet fanns det ändå att fan, tänk om du skulle brista på det här liksom. Ska man väl skaka hand efter den underskriften? Ska man det? Välkommen. Tack så jättemycket. Jag kan också skaka hand för att säga varmt välkommen hit. Tack så jättemycket. Det ska bli jättekul det här. Jag tror du kommer trivas med DIF-TV också. Jag tror att vi ska göra det roligt. Ja, ni gör ett väldigt bra jobb. Tack Kalle. Vi ska prata lite ditt jobb. Du skulle vara i Ghana nu, trodde de flesta. Vad har hänt? Ja, det trodde jag också. Tyvärr så strulade det till sig ordentligt. Börja med att jag aldrig fick mitt pass från ambassaden. Och sen när jag väl löste det problemet så ringde jag resebyrån och då fick jag reda på att Ethiopian Airlines hade bestämt sig utan anledning att ställa in mitt flyg från Etiopien till Ghana, både dit och hem. Dit strular väl inte till för mycket förutom att jag skulle missa en och en halv dag till från scoutingen. Men någonstans kände jag, men okej, programmet där är ändå så pass bra att jag åker. Men sen när de avbokade min hemresa och sköt fram det ett par dagar till, då var jag tvungen att avboka utifrån att jag åker ju nu i helgen till en annan resa. Och det var så pass bra synkroniserad. Men avbokningen strulade till det, så jag åkte aldrig, tyvärr. Men nu åker du iväg igen på ny resa nu på fredag? Det gör jag. Jag åker till Costa Rica och sen kommer jag hem. Byter kläder och så åker jag till Sierra Leone. Visum och sånt, allting i ordning, fixat? Ja, det var visum var ordning från början och nu har jag också till slut fått mitt pass. Så det var väl det som var grejen, att få tillbaka sitt pass. Men och det känns inte som att det var någon större fara med att den här resan blev uppskjuten, för du kommer åka på Ghana, till Ghana sen. Ja, men vi har bra relationer med människorna i Ghana. Magnus har ju varit där förut. Så det är väl ingen större fara skedd utifrån att det bara var en inverteringsperiod. Sen är väl aldrig bra att inte åka när man hade planerat det, alltså alla parter hade planerat för det. Men är det saker man inte kan kontrollera, så bara ta nya tag. Och då hade du inte kunnat fixa till det här? Nej, exakt. Då hade jag väl inte varit på plats och få vara med i DIF-TV. Nej, jag tänkte mer att du skulle fixa till allting så att allting blev klart. Och det var väl en bra dag. Jättebra då. Ja, bra då. Tycker det var jätteroligt. Framåt då, Kalle, vi är lite nyfikna. Händer det något mer på värvningsfronten? Alltså, vi jobbar ju på det aktivt, men ingenting konkret som vi kan kommentera nu. Så jag kör det gamla, vanliga, tråkiga. Du kör inte så här öppen Magnus? Nej. Nej, det var det ju... får Magnus ta när han kommer. Så ingenting som är avskrivet eller hett eller någonting sånt där? Ja, det som är avskrivet, och där hade vi också en bra dialog, men sen beslutade jag att inte gå vidare. Det är ju med Johan Andersson. För där kunde man läsa senaste dag att det var något budgivning och att Djurgården nämns där. Nej, vi är inte med i den budgivningen. Och det var tack eller på grund av då de här olika kategorierna som ni har bestämt er för? Eller? Ja, och sen så
i leden av spelare vi hade så hittade vi den vi ville ha mer, och det är han som sitter här. Jättebra jobbat. Hoppas att vi får tillfälle att återkomma här till DIF TV-studion med dig snart, Charlie. Eller du ska iväg på resa, då kanske vi får rycka Magnus den gången. Ja. Står scouting, värvningsarbetet, står det still när du är borta, eller hur funkar det? Nej, utan jag borde väl säga ja, säger jag, det är väldigt viktig. Nej, men vi är så pass synkroniserade, jag och Magnus Alf, att det går vidare. Det är inga problem. Lysande, tack för idag. Och tack Martin för att du tog dig hit och stannade till här i studion också efter en lång och hektisk dag. Det gör jag så gärna igen. Så tack ja, så du kommer få komma hit många, många fler gånger. Man ser lite fixande. Ska jag göra det? Med de här finskorna. Fick du med dig på film, eller? Ja.